Den här låten är en egen som inte är släppt än, så det är lite så här, vad ska man säga, testpublik. Nej, det är det inte. Ni är en riktig publik, men det är en av de första jag får visa det här för. Och den heter Halder, och det handlar om skogsrået. Vet ni vad skogsrået är? Ja, den här legenden om... Är det släkt? Ja, skogsrået. Alltså jag gillar det. Det är du som är från Gotland, va? Nej, jag är inte på Gotland. Du har varit där? Precis, men det är en bra fråga. Det skulle vi varit. Men det finns ett sätt jag kan bevisa att jag inte är släkt med skogsrået. Och det är att jag har en baksida. Det finns där. Så. Come, I'll tell the story again.